Nej, ni ska få se hur jag fixar min blaser efter jag har skjutit med den. Inte break-in, det är den gjort och färdigt. Utan efter vanligt ute på jakt eller någonting, så vill jag visa hur jag gör enkelt och smidigt med min blaser. Följ med här. Då ska vi se. Ljuddämpare av. Efter. Sen tar jag bruket av. Jag brukar faktiskt öppna upp den och skjuta ut vattnet om det finns något insamlat här med ånga. Då brukar jag bara göra enkelt så här. Öppna upp. Så. Och så tar jag tryckvåg och så ut med tryckluften där. Så. Och sen är det då färdigt. Sen brukar jag bara låta det stå här och torka lite, se så att allt kommer ut. Trasa sätter jag alltid här, för det kommer ut saker, smuts där. Ska visa er. Ut med plastdelar så de inte blir skadade. Bort med kikare. Slutstycke, ut. Sen använder jag mig av en borrguide. Borrguiden in. Så. Läskestäng, tetragun, coated. Det jag börjar med är att köra igenom med krutlösare. Och då är det en Hopes. Ser ni den? Den börjar jag med. Då har jag förberett här. Så jag har förberett här inne. Och så trycker vi igenom. Jag gör alltså två gånger första gången, sen så vi ser själva hur smutsigt det blir. Sen tar vi en torr. Tar vi en med solventen på igen. Tänk på att göra detta försiktigt. Dra igenom så att det blir handkraft. Så att den följer räfflorna. Sen vill jag då använda mig av en kopparborste. Detta gör jag bara när det är denna typ av solvent. Inte. Gör man så här, så kan man, om man vill att det ska sitta fast, att det följer räfflorna, trycka till hårdare. Så bara försiktigt igenom. Gör man detta ungefär 10 gånger. Så. Jaggen igen. Och så drar man igenom igen. Fortsätter det komma ut. Så gör vi tills vi får det ganska rent. Och nu har vi kommit till att det är lite renare än då första, om man jämför. Så såg det ut i början. Nu ska vi använda oss av något helt annat som vänt om.
kan använda sig av lite olika. Den använder jag max 2 gånger om året. Den. Men det finns den här typen. Den skakar man. Som ni får se här. Det jag brukar göra. In med den i hålet. Tryck in. Så. Akta så att det inte kommer på fel delar. Så ser ni att det kommit ut där framför. Sen vill vi inte att det ska komma ut helt, så att jag brukar ta papper. Tajt. Och så stänger vi in den en liten stund här. En kvart ungefär. Stänger vi in den här nu. Så. Nu ska den vara där cirka en kvart. Tar vi bort den. Så. Och så ska vi köra igenom. Med vanlig torr. Så vi får igenom. Så. Vi ser här om det kommer ut. Ja, du ser att det ändras i färg här. Men inget grönt. Så det betyder att det inte finns så mycket koppar där inne då. Ja, vi sköljer av med olja. Väldigt viktigt nu att vi kommer in med olja här. Till oljer bitarna. Nu ska vi med hjälp av olja rena också. Så då använder jag mig av en CLP-olja. Oljepatchen. Byter vi från den som har använt solvent, sätter tillbaka till den rena. Detta är då en ren olje på bronsborste som jag använder. Så. Lite olja på. 10 gånger. Igenom. Du ser, så mycket smutta är kvar. Nu gör vi det lite rent ju. Okay.
byt jaggen till borste, till bronsborsten. Det går inte jag visar det, men det jag också gör för att veta att inga rester kvar är ju att man tar och torkar av läskstången också så att det inte är något solvent kvar här. Det man kan också tänka, om man tar ut den här snabbt, titta lite in och se här, vi kan rena den. Bara så att det inte har kommit här också något skit så kan man lukta, nej, lukta bolj. Kan man faktiskt göra en sak och det är att det inte är något skit här inne. Dra igenom den här gången så här. Se om det går. Inte tjockt lager. Så. Så in och bara. Om det går så lite. Om man ännu längre får man ju bara ta ännu mindre och sen bara trycka in. Så ja, nu är vi hela vägen in. Så har vi säkrat oss om att det inte finns något skit där inne heller. Så fortsätter vi nu. Med det så skyddar. Nu har vi varit då 100% säkra på att det inte är något skit där. Så fortsätter vi. Olja in. Jättebra. Börjar minska. Ännu mindre. Nu är det väldigt nära på att. Nu är den ju ren. Så, olja in. Jag brukar köra nu när det är så här rent, kör jag en olja. En torr, sen är det från en bil. Nu kommer det inget mer. Nu är den helt ren. Nu är det bara olja. En till för att inte lämna kvar hur mycket olja som helst i pipan. Sen är bussen färdig. Dra upp den sista oljan. Kan ni få se. Nu drar den upp lite med olja. Det är ren och fin. Så. Nu är vi färdiga med rengöraren. Och det är så jag rengör min blaser. Enkelt och smidigt. Och två gånger om året kör vi också den här. Switch eller var hundrande skott. Det gör jag också. Jag har lite vapenvård här. Nu är den ganska ny så kommer inte göra så mycket där. Men det man kan göra på de andra delarna. Använda sig av lite blaserfett. Så kan man ta och
Sätta lite här så. Så. Bort med den. Jag brukar också in med fingret här. Se till att det inte kommer något skit. Här. Det ska det inte ha gjort. Kan också göra så här om man är petty. Man vill veta att allting är bra. Fettet här. Kan också olja in där. Jag brukar ha en sparad oljetrasa som jag alltid använder samma. Om vi inte har för mycket fett på den, det är därför man använder en gammal oljetrasa som jag alltid har samma. Vill ha, för att du inte vill ha damm på. Och sen kan man torra och dra. Så är det inte mycket alls som fastnar där. När vi är färdiga med den. Kolla kikan snabbt. Är det någonting som behöver göras? Nej, det ser fint ut. Så. Sätter vi tillbaka den på plats. Stå ut med mig. Det kommer låta lite nu. Sen brukar jag sista sak här, kolla så att allting ser inte något skit där. Så. Färdig vapenvård. Sista. Kolla igenom alla plastdelar. Ingenting som kommit på dem. Snyggt. Inskjutet och färdigt vapen. Så.